du är ju sjöman så du vet ju vikten av disciplin. Det är en del av en besättning, man har ett gemensamt mål. Och vårt mål är att försöka hitta en hedlig, ödmjuk och nyttig liten kristen pojke här inne. Och hittar vi inte honom så blir du kvar. Välkommen till Basti. Här talar vi inte om vad någon har gjort eller varit med om. Här finns ingen fortid och ingen framtid, här finns bara nu. Om du ska vara här så må du lära upp för det. Ja, det har jag gjort med dig. Om så hela världen går under i vågorna så har det med oss att göra. Ska du aldrig prövda sticka? Säg 19. Sätt dig ner! Vad vidriga fantasi. Försvinn! Flykt är ju bara barnslig fantasi. Du hör hemma här. Du har sett lite av världen och så tror du att du förstår, men det gör du inte så. Nej, bestyrer det mer jag inte förstår. Ta mig med dig. Var så snill att begära. Gå! Var så snill!